Nej. Liket lever, liket lever. Liket lever, liket lever, liket lever. Ja. Liket lever. Ja, var lever någonstans? Ja, jag måste ut lite pengar till från det här liket. Jag måste se till att lever. Du kan sätta upp honom på en stol. Och så sätter du Ingmar Bergman där på regissörstolen där bakom. Och så kan vi få ut, låtsas att han lever. Ja, då får vi ut lite mer pengar. Lite pengar på liket. Ja, och kanske det blir... Ja, men då bjuder in lite folk och så säger vi, ja men han lever, han sitter där bakom, i låsen. Jo då, men jag sa ju, nej men du sa ju inte jag sa faktiskt att han hade en helt annan, han hade en rosa, när han en blå hatt, jag sa nej men han är ju där bakom, nej men han var ju där bakom, hur kommer det sig? Hur kommer det sig att han inte var där? Vad var han någonstans? Vad var han? Han kanske var där. Ja, men det kan vi få lite pengar ifrån.